Shalom, välkomna till nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag som går igenom veckans skörd här utav olika meddelanden. Jag ser här att det har flyttat in ett flertal judar nu innanför eller västmuren, alldeles bredvid västmuren i Jerusalem. De har flyttat in i ett avsnitt som heter Silvan eller Shiloach, som det också heter i Jerusalem, och som är ett arabiskt område. Det som har hänt är att ett amerikanskt bolag, det ägs av judar, de har köpt alla de här byggnaderna på helt laglig vis, och nu så flyttar judar in i alla de här fastigheterna. Under de sista dagarna så har araberna försökt att hindra judar från att flytta in, och det har varit sammandrabbningar med polis bland annat när man har försökt att flytta in i de här lägenheterna som man på lagligt sätt har köpt och som man nu vill bo i. I efterhand har jag fått lite siffror ifrån de senaste striderna ifrån Gaza-remsan. Och man sa ju då från början ifrån Hamas eller från arabsidan att alla som dog på i Gazaremsan där, så var det civila människor. Och motreaktionen kom ju med detsamma, eftersom Hamas hade ett ord om att samtliga döda skulle klassificeras som civila. Nu har Israels säkerhetstjänst gått igenom de här olika namnen på alla de som dog under kriget där. Man har jämfört dem med Hamas egna lister, medlemslister och avlöningslister. Och det visar alltså att 49%, alltså nästan exakt halvdelen utav alla som dog, det var stridande palestinier eller araber som stred mot Israel. Så att alla var alltså inte civila, utan 50% eller hälften ungefär var alltså stridande människor i vapen. Att de sen kanske var civilklädda en hel del av dem, det är ju en annan sak. Men de fanns med på listorna över stridande medlemmar i Hamas och deras olika förgreningar där inne, där nere. Jag har tidigare läst om den här intressanta grekisk-ortodoxe prästen Gabriel, eller fader Gabriel Nadaf i Nazaret. Och han är så glad över att det har skett en förändring nu i de israeliska myndigheterna. Han säger så här att det nya beslutet korrigerar en historisk orättvisa. Han skriver att Israels medborgare med kristet österländskt ursprung felaktigt alltid har definierats som kristna araber, trots att de utöver språket inte har någonting gemensamt med den arabiska nationaliteten. Men nu har alltså Israels regering öppnat en ny nisch. För första gången någonsin så erkänner en stat i Mellanöstern den armeisk-kristna minoriteten som en legitim nationalitet och agerar för att bevara den. Haaretz uppger även att parlamentsledamoten Yariv Levin, som var en av initiativtagarna till lagändringen, vill arbeta vidare för att ge kristna medborgare en speciell status i landet. Genom att separera dem från de muslimska medborgarna hoppas han att den kristna gruppen ska engagera sig allt mer i det israeliska samhället och även bli mer aktiva i den israeliska armén. Tidigare i år blev kristna araber en officiellt erkänd minoritet i Israel. Så vi ser det tar steg för steg. Och jag hoppas nu också, det är ju att alla dessa messias-troende judar ska kunna få en rättvis klassificering för sin tro på Jesus som deras messias. Så att sakta men säkert så normaliserar sig de här olika sätten att definiera människor i Israel. Nyligen har man hållit på, eller man håller på, att göra utgrävningar i Israel och bygger vägar och så vidare. Och för någon kort tid sedan så träffade man på ett stort underjordiskt grottsystem. Nu är det här inte tv, så jag kan inte visa dessa fantastiska bilder ifrån de här grottorna med deras stalagmiter och stalaktiter
som det heter, de här droppstensformationerna som dels hänger i taket och neråt och dels står på marken och bygger uppåt. Man håller den här upptäckten lite hemlig. Man vill inte att vanligt folk ska kunna klättra ner i de här grottorna och gå omkring där nere och kanske bryta av de här droppstensformationerna som både hänger i taket och sitter fast på marken. Men det är helt fantastiskt som man har fotograferat dessa bilder. Och det är ett rätt så stort grottstensområde som man nu på det här viset har frilagt. Och väl så småningom kanske också kommer att öppnas för allmänheten. Jag har också fått en intressant mail här om en gammal bok som man har hittat. Det är en reseskildring och den är ifrån 1695. Så den är alltså över 400 år gammal, eller runt 400 år gammal. Den här reseskildringen, man har ju känt till den länge, men man har inte så att säga publicerat allting i den. Det är en författare som heter Hadriani Relandi och boken kom ut, som jag sa, 1695. Och det som är intressant med den här boken, den heter på latin då Hadriani Relandi Palestina ex monumentis veferios illustrata. Den skildrar alltså livet i Palestina år 1695. Vet, vi får ofta höra i debatterna om vems land det är, om det är Israels land eller arabernas land och så vidare. Och araberna säger att ja, vi har alltid bott här, så det här är vårt land. Och judarna har ju nyligen firat för några år sedan Jerusalem 3000 år. Och jag med på Jesu tid var ju det här det judiska löfteslandet Israel. Och så har de här två motsättningarna stått mot varandra hela tiden. Och i den här boken i alla fall så finns det inte ett enda tecken på något arabiskt namn på platserna på den tiden. Eller det talas inte överhuvudtaget om något folk som heter palestinier eller ja, palestinier. Den här Relandi, Hadriani Relandi, han var en av de första som faktiskt började sätta platserna på plats, alltså på en världskarta. Jag har själv varit i Jordanien till exempel och tittat på Mellanösternkartan i Madaba, i kyrkan där, den kristna kyrkan i Madaba. Och de hade ju en god uppfattning av landet och staden, framförallt Jerusalem, som den då väldigt noggrant beskriver. Men den här mannen, han reser runt alltså och han säger så här, jag tar några korta rubriker bara. Det finns inte en enda bosättning i landet Israel som har något namn som på något vis har en arabisk anknytning. Och i kommentaren till det så förstår jag att det fanns inga araber där överhuvudtaget. Utan de som bodde här, och så räknar han upp då de här namnen, antingen är de på hebreiska eller så är de på grekiska eller så är de på latin. Och på alla de här platserna som han läser upp, Akko, Haifa, Jaffa, Nablus, Gaza och Jenin eller ett antal här, där finns det bara kristna och judar. Så att inget av de här namnen har någon knytning överhuvudtaget till arabiska. Han beskriver också hur den mesta delen av landet låg helt öde. Jag har ju skrivit om det här i en av mina böcker. Det fanns ju andra upptäcktsresanden som reste på den här tiden. Och hela landet i stort sett var öde. Och på de platserna, Akko, Tsefat, Jaffa, Tiberias, Gaza till exempel, Jerusalem, där var de flesta judar eller så var man kristna. Några speciellt araber var inte i några stora mängder. De få muslimer som fanns, det var beduiner, alltså nomader som reste omkring. Möjligen var Nablus,
eller det som tidigare hette då Sichem eller Sykar, det var där Jesus mötte kvinnan vid Sykars brunnen. Där fanns det kanske, säger han, omkring 120 stycken muslimer i en familj där. För övrigt fanns det inga alls. Gaza, Galileens huvudstad, där bodde omkring 5000 människor. 700 av dem var kristna och 4300 av dem var judar. Och muslimer, säger han, det var ett antal beduiner som bodde i landet. I Gaza till exempel 1665 här, så bodde det 550 människor. 50% av dem var judar och resten var kristna. Men den palestinska kulturen då, vad fanns den? Ja, den fanns inte i det landet som man idag kallar Israel eller Palestina. Utan den fanns ju i Spanien och Portugal. Det var ju här som araberna, arabisk konst och kultur växte sig oerhört starkt och påverkade hela den här provinserna där. Jag tänker på Granada i Spanien till exempel, Guadalajara till exempel, alla de här platserna, Andalusien, de hade ju ett mycket, mycket starkt arabiskt inflytande på samhället. Så där fanns de, men de fanns absolut inte i Israel eller i löfteslandet. När jag har åkt i Israel och Jerusalem under de senare åren, så har det varit alldeles i närheten av King David Hotel, ett nytt hotellbygge som har varit på gång. Det som har varit intressanta med det här hotellbygget är att det är en oerhört gammal byggnad. Den är väl kanske 80 eller 100 år gammal, och det man gjorde, det var att man stagade upp ytterväggarna. De ville man behålla som ett, liksom, som ett monument, och så tömde man hela huset på insidan. Det där bygget, det har fortskrivit och det har nu blivit färdigbyggt, och det heter i dagens uppgift, så heter det alltså Waldorf Astoria, ett lyxhotell med byggnad och allting från den ottomanska tiden. Det här Waldorf Astoria med 226 rum, det drivs av Hilton-kedjan, en världsberömd hotellkedja som då har öppnat det här hotellet. Det vore väldigt skojigt någon gång att få bo på ett sånt här fint hotell. Så ser jag också in en notis här från den ljusa sidan, hur israeliska tv-serier når ut över världen på olika vis. Alltså de originalproduceras i Israel och så köper olika länder rättigheterna till de här. Så har också Sverige gjort. Vi har också köpt rättigheter till olika israeliska serier. Och en av dem som jag själv faktiskt försökt att inte missa en enda gång utav, det var den som hette Homeland. Homeland. Den här amerikanska soldaten, vet ni, som på olika vägar var ju borta i Asien någonstans och krigade och som kom hem och som fick en massa problem vid hemkomsten, anklagad för att vara muslim, vilket han kanske var, och säkerhetsagent och en tänkt presidentmördare och så vidare och så vidare. Så att israeliska serier, nu står en hel lista med dem, jag kan inte läsa alla, de sprids idag ut över världen. Ja, det var nyheter från Israel. Jag heter Dan Johansson. Jag önskar dig shalom och lihitraot.